Hej, jag är igen. Jo, hörrni, förra gången pratade jag om min mamma, Eva-Lena. Och nu den här gången pratar jag om min gode man. Alltså, jag kan ju rättare sagt så här. Jag hade haft en väldigt bra gode man som nu. Min gode man heter Moni. Och jag kan visa redan en bild redan nu. Och hon ser ut så här. Här är en nytagen på när jag tog studenten. Där är jag. Och sen är det en kompis till mig i bakgrunden. Jag visste inte att han kom med. Men här är min gode man Moni. Alltså, hon är nästan. Hon betyder väldigt mycket för mig. Vi har känt varandra väldigt länge. Jag vet inte hur länge, men alltså väldigt länge som jag har minnats i alla fall. Jag och Moni träffas 2 gånger i månaden. Ibland kan det bli mer än vi tror. Då är det för att ibland får jag med på hennes studiebesök. Jag följde med hennes praktikbesök till min gamla klasskompis sist. Och det var kul. Och sen ibland får jag med till hennes nyvarande landställe eller om hon ska bo där, jag vet inte. Där får jag hjälpa till att ta bort kvistar och sånt där. Och det är kul att jag får göra så hon får låtsas vara som en låtsaskontaktperson för mig också. Men egentligen håller vi på att söka kontaktperson. Fan, jag kan inte prata nästan. Och ni kanske förstår så inte vad god man var det ut på. Moni hjälper mig med praktiska saker som pengar, räkningar, ibland vissa fakturor som inte jag förstår om det blir hög siffra om jag ska betala typ. Nu ser jag bara om jag ska köpa kläder för 1000 kronor. Och det blir lite så här svajig och OCR-numret och allt. Jag tycker det är svårt och jag tycker siffror i matte har inte varit min grej direkt. Det är det hon hjälper mig. Men vissa saker som jag förstår, vissa saker och gör det själv, som tur. Ibland käkar vi middag hemma hos mig, ibland äter vi ute, ibland fikar vi ute på i Sollentuna eller i på outlet, lite olika. Men alltså jag har haft Moni över 1 år nu. Det är helt klokt att jag har haft henne så länge. Jag är lite trött. Ja, ska man säga något mer med Moni? Alltså, hon var egentligen min mentor första början. Hon var inte min mentor första början, men jag gick i en klass café och restaurang först. Men där var hon inte min lärare. Då var hon bara min vattenjumpa och min individ- och samhällelärare. De där 2 åren. Men sen då jag hade den tuffa perioden heter det, på gymnasiet det första året. Det var ju när min mormor gick bort och allting sånt. Men då kunde jag nästan prata nästan allt med Moni för att hon ställde upp för mig och hon har betydelse som en plastmorsa för mig. Varje gång jag ska prata med min mamma, Eva-Lena alltså, så pratar jag för det mesta om Moni och sånt där. Jag kommer få väldigt. Då kommer mamma rykta till sig att jag pratar om Moni hela tiden när jag är med mamma Eva-Lena. Men det är så. Moni har alltid betydit väldigt mycket för mig. Jag har ju fått lite saker som jag har fått en stjärna, en elefant, en liten gubbe. Och så har jag fått blommor med dem. De har ju vissnat så jag kan. De kan inte visa. De har ju vissnat för länge sedan. Men nu har jag blommor. Men ja. Alltså jag är väldigt glad att jag har väldigt Moni som god man, för jag har aldrig mått mycket bättre än Moni som, alltså hon betyder som en, hon är en stor nallebjörn för mig. Hon har alltid betytt vart som än händer. Om jag mår dåligt så kan jag bara ringa till henne om det är något också. Jag kan också prata med Moni om sex och samveten. Jag har alltid sådana liten notislapp, vet du, man kan skriva vad som helst. Och det gör jag varje gång vi har möte, så har jag en liten lapp med mig om jag vill prata om med henne något. Det är inte bara sex och samvete när jag pratar med henne. Det är runt omkring mig.
kompisar, kärlek. Hon är väldigt nyfiken av sig och hon är väldigt godsaken. Alltså det betyder för mig godsaken, vissa säger sötsug person, men jag säger att hon är en godsak. Hon gillar när man, jag har bakat kakor, bullat, alltså jag har gett henne det för hon betyder väldigt mycket för, som jag har sagt. Och hon gillar allt som är sött, som är godis, sådana där Anton Bergs mandelägg. Vad finns det mer vad hon gillar? Alltså hon gillar allt som är sött saken. Jag känner ju henne väl väldigt mycket i det här laget. Ja, jag är så glad att jag har henne här i min axel och mitt hjärta. Nu när vi inte ses så ofta, då saknar jag ändå henne. Om vi inte sett på 2 veckor så saknar jag ändå henne. Om hon ska åka på en klassresa med klassen så saknar jag ändå henne. Det är för att hon betyder väldigt mycket för mig. Moni. Och så. Och slutet tänkte jag säga faktiskt är det här att jag har gjort alltid så här att jag spelar upp vilken låt som man tänker på. Jag, som jag sa till er för att jag pratade om min pappa Tommy, att jag tänker honom på förkärlekenskap, men det gör jag på Moni också. Som vänskap. Men för det mesta tänker jag på den här låten med Moni, så ni får höra. Ni kanske har hört det förut, det är Dr. Hook som jag har hört att den sjönt. Och sen såg jag att Gino som har gjort det. Så de gör lite olika variationer. Hon gör lite lugnare, lite, men de gör ju ännu lugnare Dr. Hook. Men det är i alla fall den här låten jag tänker på Moni. Det är ju A Little Bit More. Det är den. Men jag är så glad. Jag hoppas att ni är nöjda med den här videon så ni får veta lite vad jag får vissa personer som betyder väldigt mycket för mig. Jag har gjort vissa delar av min pappa Tommy, av min mamma Eva-Lena, av min skyddsängel. Alltså jag kommer bli mer personer, det kan jag lova er. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon så jag pratar om min gode mamma Moni. Så jag hoppas ni gillar den här videon, så gilla den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal så ses vi. Hej!